Jag ska lösa den här ekvationen. Jag tar kvadratroten på båda sidor. Så får jag y-2 är lika med plus eller minus roten ur 16. Och Roten ur 16 är 4, så y-2 är lika med plus minus 4. Och Så delar jag på den här, då så jag skriver att y-2 är lika med minus 4 och y-2 är lika med 4. Sen får jag addera 2 på båda sidor här. Och då får jag att y är lika med minus 2 när jag gör det. Och om jag adderar 2 här på båda sidor. För att få bort den här minus 2 här. Så får jag att y är lika med 6 här. Så jag har ett y1 är lika med det där. Och ett y2 är lika med det där. Så svar. y1 är lika med minus 2. y2 är lika med 6.